Fint. Rakt fram. Oj. Snyggt. Snyggt. Bra. Härligt! Det var fint. Ja, annars så ser han ut som jag gjorde. Precis. Bra! Fortsätt! Ja. Nu. Bra! Fortsätt! Fint så! Kanon! Yes! Yes! Ja! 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 Nu rider de mera. Ja. Men det här är bra för att det är så här hon kan rida på tävlingar ibland. Precis. Och Kanon! Fortsätt! Bra! Liten aning på stelvarv. Men annars var det fint. Och inte så mycket framåt. Så ja. Emily? Ja. Jag tycker att